mina fönster idag. Det behövs verkligen. Och det är perfekt väder till att göra det idag. Lite soligt och lite skönt sådär. Ska vi se här. Jag drar upp den där kanske. Se om det funkar. Det här har jag tänkt på länge att jag ska göra. Jag använder så här skona heter det. Så här fönsterputsskona. För jag tål inte starka dofter. Inte parfym, starka parfymer, inte starka dofter och sen så ingen rök. Så jag är allergisk mot sånt. Okej, det var ett fönster. Jag tror jag tar bara köksfönsterna idag. Orkar inte mer, tror jag. Tufft ändå. Ja. Men så var det med det. Det här är danskar och vloggar och... Och det blev på sniskan. Hej! Jag har satt den på sniskan, ser jag här. Jaja. Sånt är livet. Vi hörs. Bye bye.